Jag ber dig för din egna skull, snälla lyssna på det jag har att säga. Det här kan vara det viktigaste meddelandet du någonsin har hört, om du inte har hört någon prata om tro och Jesus innan. För saken är den här att meningen med livet är att finna Herren Gud. Jesus Kristus med andra ord är Gud. Han är Guds son men han är samtidigt Gud. Johannes 10:30 i den heliga Bibeln så står det att Jesus säger jag och min fader är ett. Så det står på ett annat ställe att den helige ande, fadern och sonen är ett. Så Gud har tre personligheter om man säger så, men det finns bara en Gud. Treenigheten är det, men det är fortfarande bara en Gud. För Gud är en. Men meningen med livet som sagt är att finna Herren Gud och leva för honom, lära känna honom, dyrka honom, tro på honom, göra vad han säger så man får evigt liv efter detta temporära korta livet. Detta livet vi lever nu är en sekund kanske om man jämför med evigheten, inte ens det. För att evigheten, tänk dig 1 miljon år, det är en lång tid. Men tänk dig då att det aldrig någonsin tar slut och inte ens 1 miljon år mycket, utan det är ingenting mot evigheten. Så att om du avvisar Herren Jesus i detta liv, då är det det värsta misstaget du någonsin kan göra. För då hamnar du i helvetet när du dör, och det värsta med helvetet är att det aldrig tar slut. Och du kommer vara i en eld och svavel och brinna i en förtärande eld utan att ens få en droppe vatten på din tunga. Bibeln är klar med det. Den säger, det står det. Jesus säger i Bibeln att man får inte ens vatten eller någonting i helvetet. Eller det är inte Jesus som säger det, utan det är Abraham som säger det. Men oavsett, Bibeln är klar med det att man får inget vatten i helvetet. Ingen vila, ingen ro, ingenting. Och Jesus har uppenbarat till mig att bli slagen av en, till exempel en hammare. För det finns många verktyg i helvetet just nu. Det, i framtiden kommer det bara finnas eld och svavel. Satan och hans demoner kommer kastas där och brinna också. Men just nu i helvetet så torterar Satan och hans demoner människorna som kommer dit. Och då har de många olika verktyg, och Jesus har uppenbarat till mig i en dröm att bli slagen av hammare, till exempel i helvetet, gör mycket ondare än bli slagen av en hammare här på jorden. Tänk dig hur ont det måste göra att bli slagen med en hammare här på jorden. Och det är ingenting mot helvetet, och i helvetet tar det aldrig slut heller. Och Jesus har även uppenbarat till mig att maten, till exempel i himlen, är mycket godare än här på jorden. Tänk dig din favoriträtt här på jorden, den godaste rätten du vet. Tänk dig att det är ingenting i godhet om man jämför med det godaste i himlen. Så tänk dig hur underbart himlen måste vara. Och himlen kommer du komma in i om du följer Jesus och gör honom till din herre i ditt liv. För Jesus är konungarnas konung och herrarnas herre. Han är vägen, sanningen och livet, den enda vägen till fadern, den enda vägen till att få komma till himlen. Och som sagt, avvisar du honom så hamnar du i helvetet, och då kommer du torteras i all evighet. I all evighet. I all evighet. Tänk dig, det tar aldrig slut. Så snälla, för din egen skull, följ Jesus. Det är den enda sanna rätta vägen. Det, ateismen är en lögn. Det blir inte bara svart efter detta liv. Alla andra religioner än kristendomen är lögner också. Det, sanningen är Jesus. Du måste göra honom till din herre och följa och lyda honom. Du kommer få helige anden som bor i dig, och han kommer hjälpa dig och ge dig kraft, en gudomlig kraft.
att och vetskap så att du vet vad du måste göra när du följer Jesus. Och en bra sak är om du läser de fyra evangelierna till att börja med i den heliga Bibeln. Där står det vad Jesus säger och vad man måste göra för att behaga honom och lyda honom. Sen kommer säkert heliga anden tala om personliga saker till dig i din själ, i din ande, vad du ska göra. Och du kanske även får drömmar. Men se upp, Satan, guden i denna världen, kan även han ge drömmar. Så han gör allt för att förleda bort dig från Gud och för att du ska tappa fokus på Herren Jesus. Så du hamnar i helvetet. Och Jesus säger att vägen är smal och porten är trång för att komma in i himlen. Många kommer försöka men inte lyckas. Så en tro räcker inte. Man måste ha gärningar och lyda Jesus och kämpa hårt. Jesus säger det, kämpa för att komma in genom den trånga porten. Så att de flesta själarna går förlorade tyvärr och hamnar i helvetet. Och som sagt, det värsta med helvetet är att det aldrig tar slut. Så snälla, för din egen skull, följ Jesus, annars är det kört för dig. Följ Jesus, du vet inte när du dör. Det står i andra Korinthierbrevet 6:2 tror jag det är, eller något sånt. Att idag är frälsningens dag. Jag kommer inte ihåg om det står på det stället, men på något ställe står det att det idag är frälsningens dag. Vi vet inte när vi dör, så snälla följ Jesus, ge ditt liv till honom nu, annars kan det bli för sent. Ha det bra, hej!